YouTube och välkomna ska ni för en ny video. Idag tänkte jag bara, ja, chilla lite. Nej men, alltså jag känner så här att jag vet inte riktigt vad jag ska spela in helt enkelt. Alltså, jag har ingen aning. Alltså det blir, om man kollar här, CS, alltså det är nästan bara CS. Utan CS, CS, CS. Alltså ett tag var det bara CS verkligen. Kolla här, här. CS. Alltså, ja. Det är liksom, ja, inget roligt. Eller, alltså det är roligt med CS. Det måste ni tycka om. Alltså CS, det är roligt. Det är roligt. Men, själva liksom, ja. Ja, men, alltså... Skriv i kommentarerna. Nu måste ni skriva. Vi är liksom över 200 som kan skriva i kommentarerna. Skriv i kommentarerna. Eller fall någon. Snälla. Skriv i kommentarerna vad jag ska spela in helt enkelt. Helt enkelt. Hela tiden är helt enkelt. Jag säger det hela tiden. Men nu säger jag det igen. Skriv i kommentarerna. Det är enkelt. Gå in på videon. Gå ner här. Skriv. Här. Minecraft. Lägg upp. Aslätt. Om man vill se Minecraft alltså. Det är ju det. Men nu får ni gärna ta tumme på videon och skriva i kommentarerna. Så syns vi i nästa video. Hej då.